غازي فوراتي يخطط لكي يصبح من أصحاب الشركات الناجحة وهو يدرس اللغة السويدية في إحدى صفوف ليرنيا عام 2005؟ هل كان يعلم أنه سيحصل على جائزة ملك السويد للبنائين الجدد بعد 3 سنوات فقط من تأسيسه لشركته الخاصة؟ التونسي غازي فوراتي بطل حلقة يلا براتس فانسكا. لنبدأ. Quand vous êtes en wagon from at house to date at Poesafie till at få dita hederspris? Ja, när jag kom hit till Sverige, första sak som jag har gjort att läsa språket, och det är SFI som finns, och jag har gjort ett år. Efter detta tagit ett år ekonomiutbildning som hjälpt mig för att komma och börja hitta jobb och jobba som sammanställd hos några företag. Sen såg möjligheter att starta företag. Börjat mitt företag inom e-handel, sälja bildelar via internet. Och 2012 blev jag utsett till årets nybyggare. Och det, jag blev hedrad och väldigt stolt att få årets nybyggare priset på slottet från Hans Majestät. Det är jättestort för mig att få detta pris från händerna som har lämnat de sista 160 Nobelpris. Ditt företag skulle växa så snabbt? Nej, jag har skapat mitt företag, startat mitt företag för att ha ett stabilt företag. Självklart att växa, men stabilt. Kan du berätta hur du lyckats få ditt företag att växa så snabbt? Jag har startat ett företag i växande bransch, och det är e-handel. Och det är från början satsat mycket med digital marknadsföring, att jobba globalt. Idag har jag kunder lite överallt, i Norge, i Finland, i Danmark, även i Afrika. Mina leverantörer också finns från hela världen, USA, Tyskland, överallt. Och det är att använda den senaste tekniken, internet, som hjälpt mig att ha verksamheten som växer. Vilka tips skulle du välja ge till nyanlända till Sverige? Sverige är en fantastiskt land med många möjligheter. Och jag tycker att det är bättre från början ser möjligheter istället för problem. Måste tro på sig själv, jobba hårt, ha tålamod och aldrig ge upp. Julia, hur gick intervjun? Det gick bra. Jag intervjuade en person som fick priset. Årets nybyggare. Priset man får för ett nystartat företag. Ja, det är rätt. Tesis Shereke Jdide. Shereke Jdide, sah. Mazbut. Vad vissa människor är ambitiösa. Ja, otroligt. Men han såg möjligheten att starta ett eget företag. Det måste ha legat studier bakom hans framgång. Men han studerade först på SFI och sen ekonomi. Daniel, finns nya ord som jag aldrig har hört förut, till exempel e-handel? E-handel, ja. Det är när ett företag köper eller säljer produkter genom internet. Som en affär online? Ja, så.
تجارة إلكترونية بالعربي. تجارة إلكترونية صح. صح. فانس نوغوت مير هن نمده أم سيت فارتاج. هن برتدي أفن أم ديجيتال. ديجيتال. Digitalt. Ja, det är ett sätt som företag använder för att fånga köparens intresse. Men det gjorde han digitalt så att säga. Digital marknadsföring. يعني تسويق رقمي. تسويق رقمي. نعم. Var därför han nämnde jobba globalt. Exakt. يعني بالدنيا بالكل الدنيا. عالمي. عالمي. Har du någon fråga angående grammatiken? Jag märkte under intervju hur han sa jag har start företag och jag satsade. Ja, det är väldigt enkelt. Vad du tänker på är perfekt och preteritum. När du säger jag har startat, ja, det betyder att handlingen pågår fortfarande. Det vill säga att han har startat företaget och den finns även idag. Men om du säger jag satsade, så betyder det att handlingen är avslutad. Kan du ge mig något exempel på arabiska? Mellan preteritum perfekt. Ja, igår jag studerade. Mm. Eller hur säger jag det på arabiska? På arabiska. Mbareh dereset. Mbareh dereset. Det är bra. Ja. Eller, och hur säger du jag har studerat? Jag har. Nej, det finns inte på arabiska. Det är samma sak. Ja, det finns inte. Inga nej. Olika tider. Nej. Bara en samma tid. Bara en. Gälla? Gälla. Prata svenska.